det är riktigt jävla kul. Sjukt roligt att kameran filmar där och inte mig. Vad sysslar du med? Okej. Ser du mig? Hej! Jag tänkte bara en liten kort update om vad som händer i garaget. Inte så mycket just nu. Jag står och väntar på grejer som ska komma fortfarande. Men däremot så var jag och hämtade grejer på pulverlackeringen tidigare idag. Och det blev riktigt jävla bra faktiskt, måste jag säga. Så jag tänkte, jag kan ju visa er hur det blev grejerna. Jag har inte hämtat precis allting. Det är lite grejer som är kvar. Bland annat som bakaxeln är ju kvar där. Och den är ju genomgången och kontrollerad och är i riktigt bra skick enligt han som gör det. Och det litar jag 100 på, så att nu ska det sättas ihop lite grejer på bakaxeln. Så ska jag hämta den nästa vecka och de andra grejerna. Så att med de här grejerna hämtade jag idag och det är ju jävligt bra. Så det blev. Och det är ju och min lilla tös som håller på att jaga insekter eller någonting. Jag vet inte vad du sysslar med. Så att när jag har fått de andra grejerna och jag väntar även, jag har skickat iväg bultar och muttrar och massa annat också på ytbehandling, så nu väntar jag på det och det kommer väl ta någon vecka tyvärr i dessa tider. Så att nu när jag väl fått hem de här grejerna så kan jag ändå inte sätta ihop att för att då har jag inga bultar och så vidare. Men tids nog så ska det nog sätta ihop. Men nu är de här grejerna hemma i alla fall. Så det är kul när det ser ut som nytt igen. Så det är ju mycket av grejerna är ju bilens original. Det är roligt att kunna återanvända det. Fjäderbenen där bland annat jävligt bra med. Så det ska bli roligt att sätta ihop allting med andra nya grejer med. Så där har vi det i alla fall. Och för er som inte har sett eller vill se hur det ser ut innan jag skickade grejerna till pulverlackeringen, så kan jag lägga upp en länk där eller där. Jag vet inte riktigt, den hamnar nog någonstans här uppe. Så kan ni ju se där innan hur det ser ut. Och sen får jag inte glömma en grej med. Det är ju riktigt jävla roligt faktiskt. Att, det trodde jag aldrig faktiskt. Att det är över 100 prenumeranter nu. Och det är ju som jag sa, ja, det är ju sjukt kul att ni vill följa med. Fortsätt så. Det ger mig mer motivation också. Och fortsätta. Jävligt roligt faktiskt. Så att tack så mycket till alla er. Det uppskattas verkligen. Så jävla roligt. Som sagt, det var väl det idag och ja, dela gärna och kommentera och likea, så återkommer jag med när det finns lite mer där. Ska jag se nästa vecka när jag hämtar grejerna. Jag hoppas att det blir färdigt, så kan jag nog lägga ut lite om det med. Men tack för att ni tittade och på återseende.